Idag har jag den stora glädjen att få presentera det här helt otroliga huset. Vi befinner oss just nu mellan Torrevieja och La Mata och alldeles precis intill Medelhavet. Vi börjar här vid huvudentrén där man också har möjlighet att köra in flertalet bilar in på tomten. Därefter så har vi en stor, fantastiskt fin anlagd tomt. Vi har en privat pool, väldigt gott om sittytor och något så unikt som en privat paddelbana. Vi kommer först in i hallen och välkomnas av ett ljust och öppet allrum. På den här våningen så har vi ett sovrum, ett badrum, en tvättstuga och förråd och ett fint kök. Vi har tagit oss en trappa upp och till att börja med har vi två stycken rymliga sovrum och ett riktigt snyggt badrum. Och vi har även ett riktigt häftigt master bedroom med tillhörande ensuite badrum. Och härifrån så tar vi oss också ut på den stora terrassen. Från denna terrassen når vi också ett av de andra sovrummen. Och här ytterligare en trappa upp så har vi en stor privat takterrass med otrolig utsikt över både Torrevieja och över Medelhavet. Nu befinner vi oss nere på källarplan och här har vi ett stort allrum och här finns även potential ifall man skulle vilja inreda och göra ännu fler sovrum. Huset är centralt beläget och här finns allting man kan önska sig. Så vill du veta mer eller boka in en tid för visning så kan du höra dig till mig på Skandiamäklarna. Välkommen hem!